Så, då var det dags för ny ATC-utmaning. Och denna gången är utmaningen att göra någonting som man inte brukar göra. Antingen om det är någon färg man aldrig använder, då använder man den. Någon stil man aldrig har testat, då gör man det. Och jag har faktiskt inte gjort så mycket med akrylfärg. Så det tänkte jag lite mixed media att jag skulle göra. Jag har plockat fram lite olika toner i blått och så lite sådär gul, orange och så lila. Så tänkte jag att jag skulle kladda dit det och sen har jag tagit sån här plastfolie och rivit av lite. Så ska jag pressa det ner i. Och så får vi se vad det blir. Nu har jag en tub som är sönder så den är öppen i botten istället. Eller vad, vi ska se hur det blir. Nu har jag inte använt de här på jättelänge. Kanske inte upp. Ja, det ser bra ut. Fortsätta med det. Nej. Ja, det gick ju jättebra detta här. Det var meningen att det skulle smälla lite småduttar lite överallt. Det här räcker inte hur mycket som helst. Ska se, jag tar en pensel. Ska vi se här om vi svirrar runt så här lite. Och det mesta det är akvarellpapper jag har om det. För jag tänkte att och så har jag inte tagit någon gesso i botten för det är inga stora ytor. Ta lite lila kanske. Så det var rätt snyggt med den lilla gula tonen. Se hur det här blir. De säger ju att det här ska vara befriande. Kladda. Jag vet inte riktigt om jag håller med om det. Så. Nu tar jag den här plasten medan färgen fortfarande är våt. Och så smushar jag till den så här. Och sen tar jag och lägger något tungt ovanpå. Och sen går jag och äter middag. Så kommer jag tillbaka om en liten stund. Så då har jag ätit min mat. Och då plockar vi bort kokböckerna. Så då har jag en sån här rulle tänkte jag om jag ta här och rulla till lite så. Tanken är nu att när man tar bort det här att färgen ska följa med på vissa ställen. Vi ser. Om det är torrt tillräckligt, är det inte det så? Nej, verkar inte så.
Ja, det blir inte riktigt som jag hade tänkt mig, men vad jag har förstått så ska det inte bli det när man håller på med mixed media. Finns inga misstag. Det jag tror jag gjorde var att jag tog det för tidigt. Så vi får väl på det igen. Jag tror nog jag torkar denna här, för jag tycker den ser fin ut ändå. Alltså jag har någonting som ser ut som lite glitter. Tänk om man tar lite så här. På. Vi ser om det smälter. Jag tror det gör det. Ser ni? Jag trodde faktiskt bara det var glitter. Här ser man vad man har i sina gömmor. Är det bara färgen våt nu så fastnar det mesta i det. Som ni ser nu, min sladd hela tiden. Tittar jag inte på. Så nu ska jag lägga detta här så att det torkar lite mer, men det blir inte fy skam. Och så klipper jag ut ett ATC där från mitten. Så får vi se hur det blir. Då tänkte jag att vi skulle prova igen. Jag har antik koppar och så har jag svart färg. Så har jag en pensel och så har jag lite gesso. För att den andra bubblade lite så tänkte jag, okej. Vi provar med gesso. Nu målar vi detta här lite sådär. Det är ju bra det här med ATC, att man kan testa. Inte så stora ytor. Skruvar vi på locket. Det var premiär för det. Heavy Gesso Black. Så torkar vi den då. Jag sätter lite sånt här så den stannar kvar. Kan se det här ute i hörnorna. Ska vi se här så jag inte är utanför bild. Så. Nu är den torr. Och då tänkte jag ungefär som förra gången. Att jag sätter dit lite färg. Men denna gången tar jag denna här och så rullar jag. Vi ser om vi hur det blir. Nu ska jag försöka få lite mindre. Nu syns det inte så bra med svart på svart. Men det ser så fint ut när andra gör det.
kommer det små droppar. Jag börjar så här så får vi se. Ska vi? Ja. Vi har haft lite med... vad grönt. Trodde jag att det var för lite svart, men det... Nu är det ju fortfarande vått. Vad tror ni om man tar en sån här bit av en disksvamp och duttar ner? Blir det mönster i den då? Det blir det. Jättetjusigt. Så. Det var det. Kan vi mer hitta på? Och så har vi lite vintage. Embossingpulver. Vad tror ni om det? Vi testar. Då värmer vi här. Det där embossingpulvret var inte så... Det var ingen höjdare, tycker jag. Nu får vi ta lite till sånt här. Så nu är det rätt så torrt. Och det sista jag gjorde där, det här med när jag tippade på det, det tyckte jag ser rätt snyggt ut faktiskt, det här med att det blir lite streck. Så om jag då istället för en jättestor blöffa, om jag kan få liksom lite sådär, så.
tror fortfarande att den är... Nu låter jag det här torka och sen så ska jag ta det andra och detta och så skära ner till storlek till en A till C. Så kommer jag tillbaka och visar det. Så här blev mina blågröna A till C. Jag vet inte om det syns. Jo, det gör det. Ser ni så fint det glimmar? Så blev det andra. Jag kunde få ut två stycken. Ser nästan ut som, vad heter det, nebulosa eller någonting. Så där heter det väl, ute i rymden. Tycker det är jättefina. Jag var lite osäker på om det här glittret skulle stanna kvar. Så därför använde jag mig av fixativ. Och sprayade ovanpå så liksom förseglade det hela. Det var de två. Väldigt nöjd är jag med dem. Tyckte de blev jättefina. Och sen var det de bruna. Här är det första. Det största. Som jag... Och jag värmde de här akrylen lite medvetet lite mycket. Så de bubblar upp och sen liksom exploderar dem. Det var det. Och så kunde jag klippa ut lite. Så ritar jag med färgen först och så är det på ett svart kardstock. Så blir det liksom som en liten ram runt om. Det tyckte jag också blev fint. Och så var det två bitar kvar. Som jag rev i tu. Och sen inkar jag lite med Tim Holtz Distress och lite Perfect Pearl. Där i bakgrunden. Och så vit ram och sen svart runt om. Så det tycker jag också blir fint. Så det blev tre bruna och två grönblå. Så jag är faktiskt nöjd med min lilla utmaning. Jag vågade och jag tyckte jag vann. Lycka till med era egna utmaningar. Hej då!